Jag ska berätta om naturforskaren som är en produkt i ett EU-projekt som vi avslutade i december förra året. Det var ett Baltic Diversity-projekt som är en del av EUs Interreg-program. Jag heter Karin Karlsson, fick presenterat, tack. Jag jobbar på Naturhistoriska riksmuseet på en enhet som heter Enheten för bioinformatik och genetik. Vi är en del av forskningsavdelningen på Naturhistoriska. Forskningsavdelningen är ganska stor. Jag tror vi är 350 personer som jobbar på museet totalt. Och ungefär 200 jobbar faktiskt på forskningsavdelningen. Vår enhet är uppdelad i tre grupper. Jag jobbar på biodiversitetsinformatikgruppen. Sen har vi ett DNA-laboratorium. Och jag har kollegor där som är mammutforskare. Jättehäftigt. På ullhåriga mammutar. De gräver också i sälmagar och annat roligt. Det är väldigt spännande. Sen har vi då en forskargrupp som jobbar med evolutionsforskning mest. Mm. Jag själv är biolog. Fast jag har aldrig jobbat som biolog. Jag har bara jobbat som projektledare i olika IT-projekt. Men det är ganska bra att vara biolog när man är på Naturhistoriska. Man förstår lite mer vad de pratar om då. Det här är alltså ett avslutat projekt. Men alla som var inblandade i projektet har faktiskt valt att fortsätta. Så just nu så skickar vi runt ett memorandum of understanding som signeras av alla institutioner. Så vi försöker hålla projektet flytande med egna medel då under 2014. Så vi har egentligen inga stora resurser att fortsätta utveckla den här webbsidan eller nätverket bakom. Men vi gör så gott vi kan under 2014 och sen ska vi försöka söka nya pengar då till 2015. För det är ju alltid så här när man har startat ett projekt, då inser man ju vad mycket man kan och vill göra. Så att ingenting känns riktigt klart, även fast vi har nått upp till projektets mål så att säga. Så kommer man ju på massa nya bra saker som man vill göra. Det har varit väldigt roligt att jobba tillsammans med de här institutionerna. Otroligt härlig stämning måste jag säga. Väldigt kul och kreativt. Både utvecklare och vi har jobbat mycket med kommunikation i projektet och så. Väldigt bra utbyte för alla parter. Själva syftet med projektet var att utveckla då ett gränsöverskridande nätverk av databaser med över biologisk mångfald i hela den här regionen Norden Baltikum. Det är ju så att vi, de arter vi har i Sverige, vi har ju väldigt mycket liknande arter i hela den här regionen. Så det går ju ganska bra att samarbeta. En citronfjärden bryr sig inte om den flyger över gränsen till Norge till exempel eller Finland. Så att den känner inte till nationaliteter på det sättet. Oj, det var lite för snabb. Och vi har jobbat då med naturhistoriska museer och samlingar. Men vi har också på Naturhistoriska museet i Stockholm så har vi GBIF-noden som också får in all observationsdata från artportalen om ni känner till. Är det någon som känner till artportalen här? Där man kan, ni kanske är rapportörer till och med. Några av er. Där, den datan kommer ju in då via till oss via artportal, från artportalen via artdatabanken till oss på GBIF. Och den datan syns också på den här sidan. Det är därför vi har med Danmark och Norge också. Så att vi tyckte liksom att vi täcker in hela regionen, även fast inte projektet riktigt täckte det. Och syftet är också att främja användningen av biodiversitetsdata i beslutsfattandet inom naturvård och forskning och utbildning. Men också att stimulera medborgarforskning. Det här är ett ord som vi hittar på själva, för man pratar hela tiden om citizen science. Men vi känner väl att det finns inget riktigt bra svenskt uttryck för det. Men det är väl också det här med terminologi. Jag vet inte, är det någon annan som har ett bättre ord för medborgarforskning? Citizen science. Det finns inget svenskt ord, eller hur? Nej. Medborgarforskning. Jag tycker inte, jag vet inte riktigt om jag gillar det, men vi har bestämt oss för att kalla det för det så länge. Ja, jag är ju biolog som sagt. Det här är
en karta då över systemarkitekturen i Baltic Diversity. Och vi valde liksom att dela upp det i moduler för att underlätta utvecklingsarbetet. För det är väldigt svårt att samarbeta kring samma modul. Det är lättare att liksom teamen jobbar med sin teknik och så som de är vana att jobba. Sen så samarbetar man mer kring API-er och webbtjänster istället. Alla de här modulerna är ju liksom inte på plats och är fungerande. Men det är lite så här vi vill att det ska fungera. Vi har i projektet, det här har vi fått att fungera i alla fall. Vi levererar biodiversitetsdata till ett warehouse i Helsinki som läser in det till naturforskaren så att vi kan få utbredningsdata på kartor. Vi har också vi har bestämt oss för projektet att använda en svensk dyntaxa heter det. Det är ett träd över alla svenska arter. Och då har man bestämt att vi använder samma terminologi i det här projektet. Vi har hanterat användarna som bidrar med innehåll till naturforskaren i Stockholm. Och vi håller även på att utveckla en mediaserver. Just nu så är det här multimedia repository är inbakat som ett filsystem i naturforskaren. Men det ska lyftas ur och så ska det hanteras av en generisk mediaservermodul kan man säga. Som ska även kunna tjäna andra system som vi har. Litteratur och referenser kan jag inte säga så mycket om. Jag tror att det inte är färdigt heller faktiskt. Men den här däremot fick vi nu i veckan första API på. Och det här är väldigt häftigt. Vi pratade med någon här tid på lunchen om det. Om taxonomin. Det är lite svårt för taxonomer att enas, minst sagt. Det är ju en vetenskap det här. Man vill ju gärna liksom hitta nya arter och det artbegreppet tvistas ständigt. Så en sån här taxonomimodul skulle innebära att varje expert då skulle kunna få välja sin egen taxonomi och kunna ändra i den. Och så att den är lite mer dynamisk. Många av våra bidragsgivare, som vi kallar dem för i naturforskaren, har haft lite synpunkter på att de inte är riktigt överens med dyntaxa. Ni får säga till om det är några liksom konstiga ord som jag använder som ni inte förstår. Taxa är ju då liksom hur man delar in arter. Det vet alla kanske. Ja. Jag tror att vi lämnar den där bilden tills vidare. Det här samarbetet som vi har haft då mellan de här institutionerna i Estland och Finland har ju bygger då på flera andra nationella och internationella projekt. Så det är ju väldigt mycket nätverkande på olika håll. Ja. Och en produkt, förutom det här nätverket bakom naturforskaren, så är själva produkten i projektet är ju naturforskaren då. Och det är en informationstjänst över arter och utbredning i Norden, Baltikum helt enkelt. Och då kan man ju undra varför Naturhistoriska har valt att gå in i sånt här projekt. Och det är ju för att det känns ju ganska naturligt. En uppgift för oss som myndighet är ju att informera om natur och miljö. Och vi har ju faktiskt tidigt etablerat oss på nätet. Virtuella floran och svenska fjärilar etablerades redan på 90-talet. Och vi har jourhavande biolog man kan, med ett formulär där man kan skicka in frågor och lägga till bilder och så. Och sen har det pågått ett projekt under flera år som är avslutat med månadens kryptogam, om det är någon som är intresserad av det. Det ligger på vår hemsida. Det är jättefina bilder och information. Så det kändes ju som en naturlig del av vår verksamhet att gå in i det här projektet. Nu är det ju så att det är 60 000 arter, cirka 60 000 arter, 58 500 någonting som finns i dyntaxa. Och såklart så på den här korta tiden så har vi inte kunnat skriva svenska texter till alla de här. Utan det vi har ju skapat då är att på den här strukturen så har vi dynamiskt skapat en sida för varje art kan man säga.
Så att du kan, även fast inte vi har fyllt sidan med innehåll, så finns det ändå en sida för den arten du söker. Och där kan man då hitta annan information som finns på nätet. Du har försökt samla information där. Så här ser sidan ut. Den här bilden blev lite suddig. Men försök att hålla liksom ingången så enkel som möjligt, så att det bara ska vara som en sökfunktion helt enkelt. Och här uppe då så finns det språkstöd för svenska, finska, estniska och engelska. Än så länge. Och de här bilderna som är på första sidan, det är de grupper som vi har lagt till i projektet då. Vi kommer inte kunna lägga till alla de här grupperna, men vi vill ändå visa vad som finns. Så det är lite snabb ingångar då till de grupperna. Så om man går in på en sida där vi har fyllt på med information, så kan det se ut så här. Sävvårtbitare. Det är en kustart kan man se där på kartan. Vi har, det här är ju en expert som har skrivit den här texten. Och vi har också förmånen att ha väldigt duktiga fotografer som vi samarbetar med. De här bilderna är tagna med en sån här stackningsteknik som gör att man får otroligt skärpedjup i bilderna. Jättefina bilder faktiskt, tycker jag. Tycker det är som ett konstverk. Och just på den här arten så finns det också en ljudfil där man kan lyssna på hur den sävvårtbitare låter. Fina. Och här har vi en fotograf som heter Stanislav Snell, som är faktiskt en av Sveriges främsta naturfotografer, som jättegärna ville jobba för nästan inga pengar alls i det här projektet. De tyckte det var jättekul och hade inga problem med Creative Commons eller någonting. Så det är faktiskt härlig inställning för de som är brinner för det här. De älskar det här verkligen. Och hans bilder är helt fantastiska. Om man tittar, jag vet inte hur mycket ni ser. Jag gjorde en liten förstoring där. De är alltså... Eller hur? Det är helt otroligt. Man ser precis minsta lilla detalj på alla nivåer. Liksom. Ja. Och då kan man ju undra då hur man får använda den informationen. Men vi har ju då som... Vi har bara sagt att det är Creative Commons som gäller. Så ska man vara med i det här så får man liksom gilla läget att det får användas. För vi vill ju vara en kunskapsorganisation och dela med oss av det här till skolor och andra forskare och amatörbiologer. Och det gäller även mediafilerna då, både bilder och ljud. Men i vissa fall då så har det, finns ju ett val i Creative Commons där man kan välja att inte använda det kommersiellt ändamål. Och det är en del som inte vill det kanske. Man får inte trycka upp t-shirtar med så här vårt bitare på att sälja. Mm. Precis. Och i år så har vi håller precis på att tillsätta en tjänst, en redaktör på 50% har vi fått från museet då. För de tycker att det här är jätteroligt och vill gärna satsa på det, men det är svårt med finansiering, det är alltid så. Men då har vi tänkt att den personen verkligen ska jobba med det här nätverket av amatörbiologer, experter som vill bidra, som kanske redan har texter färdiga, som jobbar hos oss. Så vi bearbetar dem och de vill väldigt gärna. De står liksom och väntar på att få inloggning. Så här och det är jättehärligt. Det är jätteroligt verkligen. Men det är svårt när man inte har resurser att följa upp allting. Sen tänkte jag också lite kort nämna GBIF. För vi får ju då... GBIF är en verksamhet som finns på museet. I min grupp faktiskt där jag jobbar. Och det är världens största resurs för biodiversitetsdata. Det är... startade 2001 i Kanada, över 10 länder, ett OECD-initiativ. Och nu vet jag vet faktiskt inte hur många länder som är med, men det är stor del av världen som är med i det här. Det är fantastiskt faktiskt. Och där skördar vi då data från de här länderna, Finland, Estland, Sverige, Norge och Danmark. Och vi har tack vare Artportalen faktiskt en otroligt stor del per invånare. Faktiskt störst del av hela världen per invånare. Och fast 70% av det är ju fåglar ungefär. Det är det. Och det kommer nya hela tiden. Nu kommer det en massa tofsviper våren och så här. Så det är väldigt mycket fåglar är det.
Och GBIF-noden har ju då funnits hos oss på Naturhistoriska sedan starten helt enkelt. GBIF har precis släppt en ny hemsida. Den är faktiskt jätterolig. Så där kan man roa sig med att titta på olika länder. Dels data från andra länder om Sverige och vad vi har för data om andra länder. Och tvärtom. Så varje land har liksom en karta för sig och en vad de levererar. Så här ser man då, vi har otroligt mycket. 45 miljoner, jag kan knappt säga det, 566 502 records står det. Det är rätt häftigt. Och en stor då, del är då, jag tror att det är 30 miljoner poster nästan från Artdatabanken, Artportalen. Så naturforskaren är kunskap och bestämningshjälp och ingång då framförallt till andra informationskällor. Det ska täcka alla arter i Norden Baltikum. Och vi har bestämt oss för den här gemensamma taxonomin, dyntaxa. Och vi hoppas ju då på att den här taxonomimodulen som estlänningarna har utvecklat, att vi ska kunna gå över till den så småningom. Den finns på fyra språk, det har jag redan nämnt. Engelska, estniska, finska, svenska. Närmast nu så ska vi samarbeta. Norska Artdatabanken har använt samma standard som oss. Så vi ska kunna skörda deras texter. Då. Så det närmaste vi ska göra i år då är att försöka få till en norsk gren också. Det blir roligt. Och det är just den här Species Profile Model som vi använder då. Och det är den här liksom indelningen på sidan med födoval, habitat och där författarna då får alla de här fälten och så får de välja själva vilka de ska fylla på. Men de ser likadana ut för alla så att då kan man skörda data från varandra. Och det är en internationell standard. Och det här innebär ju också att vi kan ju bidra med svensk text till andra stora internationella projekt om de skulle vilja ha det. Jag vet inte hur de är intresserade av med svensk beskrivning, men det finns säkert intresse. Och det här API för den här internationella standarden, då, SPM, finns att hämta på vår sida. Det ligger helt öppet. Även källkoden är ju öppen. Jag glömde nämna det när jag visade den här stora kartan över strukturen. Det är ju att vi jobbar ju med öppen källkod. Nu har vi, om det är någon som är intresserad av det, så vi har koden lokalt på Gutorius, men vi har inte lagt ut den någon annanstans. Men om det är någon som är intresserad så får ni gärna kontakta mig. Det här har jag redan nämnt också. Strukturen byggs upp på ungefär 60 000 arter. Och det är nordisk-baltiska utbredningskartor. Och det har jag pratat om också. Ja, och sen har vi också då, både Estland och Finland har ju motsvarande artportalen i sina länder. Så är man inne på en art, på sävvårtbitare till exempel, så kan man gå direkt till de här rapporteringssajterna i de olika länderna. Så om du då har hittat en sån här liten vårtbitare så är du lite osäker på det, så kan du gå till naturforskaren, ja, men så ser du på bilden och läser om det måste vara den här. Och då kan du gå direkt då till artportalen och tala om att du har hittat den. Eller om det är Estland då, så kan du gå till deras motsvarighet till artportalen. Det var det jag hade. Tack.